sweetheart. Detta är Studio PSL och då säger jag hjärtligt välkommen hit till I am I, who am I? Tack så mycket. Välkommen. Bra uttalat. Ja, jag har fått öva en vecka för att komma dit. Det är inte lätt. Ja. Eller Jonna Lee som du heter. Ja, det går bra vilket som. Men det är ju I am som är namnet på mitt projekt. Så det blir mer som ett samlingsnamn för mig med samarbetspartners nu. Mm. Bra. Och I am är en helt okej, korrekt förkortning av. Det funkar jättebra. Det började 2007 solo under namnet Jonna Lee. Fortsatte sen 2 år senare ganska spännande med en serie videor betitlade med bokstäver som tillsammans utgjorde en ordlek som resulterade i en första skiva. Och därefter fortsatte det på det viset. Kan du inte berätta för I am-nybörjaren, vad är det du har satt igång för någonting, Jonna? Om jag bara visste det. Nej, men det börjar bli tydligare för mig, men det var väldigt länge ganska abstrakt faktiskt. Det började som ett sidoprojekt som var ett samarbete med en regissör som heter Robin Kempe-Bergman, och vi skulle göra videos till mina låtar. Och jag hade en skiva som jag ville göra som inte lät som det jag hade släppt. Tillsammans med Claes Björklund som jag jobbat med från början egentligen som min första soloskiva. Och vi ville göra någonting annat och jag kände att jag hade hamnat lite på sniskan med vad jag hade tänkt från början. Och sånt upptäcker man inte alltid från första stund utan det kommer till en... Vad hade blivit fel, Jonna? Jag kände att musikaliskt så kände jag mig blygare än vad jag kanske är. Och medialt så kände jag också att sättet som jag presenterade mig på och själva grejen att göra intervjuer som är en del av att vara artist, hela den delen tog överhand från musiken och jag ville liksom ändra på det. Så då började vi som en rolig som ett experiment egentligen se vart det ledde med korta musiksnuttar som utvecklades till hela låtar och hela videos. Och sen släppte jag det här på ett YouTube-konto som heter I am I, who am I. Det var inte tänkt att det skulle vara ett bandnamn kanske, utan det var vad det blev. För att till slut så började följare till det här kontot började liksom kalla det för I am I, who am I, som att det vore ett band. Och när tidningar skriver saker så blir det ju ett epitet. Så det blev ju ett bandnamn kan man väl säga. Coolt att börja i den änden. Så du tröttnade lite på hur du framstod som i din första delen som artist och började med det här som ett experiment och sen har nästan din publik har fått vara med och göra det du är på något vis. I allra högsta grad så är det de påverkar allting som vi har gjort hittills och gör ju. Hela Blue nu handlar, och vilket är en skiva som kom på måndag, handlar om det, projektets utveckling. Och det är ju någon form av, det är ju tänkt att konsumeras i realtid. För att det reflekterar vad som händer projektet i sig. Eftersom vi tar varje dag som det kommer. Och det finns liksom ingen plan om att det här kommer existera för alltid. Eller så. För att vi jobbar under så konstiga förutsättningar med så lite medel och tid. Att man får ta det lite bit för bit helt enkelt. Och de är ju närvarande. För att det kretsar ju. Eller det släpps på nätet främst. Så att där finns det utrymme för att lufta sina åsikter och vara en del av det som publik.
Du har sagt det, att för att kunna förstå det här som du gör så måste man också förstå liksom vad som händer online, att det är liksom ett parallelluniversum i din karriär. Vad menar du med det egentligen? Ja... Nej, man måste väl vara någorlunda insatt, tror jag, för att inte avfärda många av de mest fantastiska delarna i det, som jag anser vara fantastiska åtminstone. För att det är mycket information, det är mycket visuellt material som tar mycket fokus. Liksom. Det är musiken, och i det finns det massa meddelanden i texter till de som följer det. Och sen är det ett namn som inte är helt enkelt att uttala, som oftast förföljer oss. Det är någonting som återkommer ganska ofta, kan jag säga. Och jag tror att man behöver liksom vilja ta sig tiden och gräva lite i det för att bli belönad, så att säga. Jag tänker nu när du hör det här, det är inte riktigt som José González karriär. Nej, men jag gillar verkligen idén med det blir någon slags crowdsourcing, och också att bjuda in till en helt egen värld, ungefär som jag tänker på kompisar som läst Sagan om ringen liksom, jag vet inte hur många gånger, att när man väl kommer in i din värld då, att det blir en väldig belöning att vara där, och att det finns mer att hitta, så att säga. Så att, det är nästan som ett arg. Alltså en alternate reality game. Liksom, att man får så här små pusselbitar, så får man sätta ihop det själv, så blir det liksom någonting helt... Ja, jag tycker det låter grymt, och det är på ett sätt väldigt givmilt, liksom, att det handlar mer om liksom, upplevelser än om liksom, singeln heter så den är kortad till 2:45 minuter, så att den ska passa alla format. Din publik, Jonna, det har ju nästan blivit en kult av det här, och precis som du säger själv, att de tolkar ju allt från liksom symboler i video till texter. Hur känns det? Fantastiskt att de som följer det är intresserade. Det gör att man känner ett otroligt ansvar och vilja påverka på ett bra sätt. Liksom. Så att, ja, jag är väldigt tacksam för det. Jag tycker att det här är det mest fantastiska som har hänt mig. Så att, ja, det är känslosamt, och det är otroligt roligt att kunna påverka. Och sen så får man hoppas att man är en bra förebild. Har du haft några fanatiska fans som har liksom spräckt hela den här världen liksom på något vis, och börjat liksom försöka rota upp och leta upp dig på riktigt också? Nej, det har jag faktiskt inte alls. Det finns en distans på grund av nätet, tror jag. Man är anonym, men man är ändå väldigt utlevd. Så att jag tror att de vill behålla den bilden av mig som de får. Och när jag spelat konserter så har man ju märkt, det är en väldigt märklig upplevelse, fast fascinerande, att se folk som, jag vet ju vad de flesta heter, som är det blir så för att det är en community kring I Am. Och att veta vem, vad, ungefär vart de kommer ifrån, och i och med att jag också driver skivbolaget som släpper musiken, så gör det också att man får en väldigt inblick i vad det är för människor runt oss. Men jag har aldrig upplevt att någon har tagit det för långt. De håller sin distans, och jag tror de vill det. För att förklara för er nivån på publikens intresse, så kan jag berätta att Jonna har ett eget wikiforum, eller I Am har ett eget wikiforum, och det är på den här nivån, här kan ni se det, att den här hunden som har synts i video, alltså videohunden, man har tagit reda på vad den heter och vem husse eller matte är. På det här wikiforumet har jag fått lära mig då att den här lilla gulliga hunden heter Ruffa.
Jag vet till och med vem som är husse eller matte. Vi kan ju utelämna det på tillfället. Men det är inte dåligt jobbat med tanke på att man... Det var mer än vad jag visste faktiskt. Jag blev lite tagen på sängen här. Intressant. Men hur känns en sån sorts, liksom, allt du gör? Ja, alltså... Skärskådas. Ja, precis. Till viss del så ser jag ser ju inte allting uppenbarligen. Vilket är bra, tror jag, att skydda sig själv ifrån. Vi är ju många som har samarbetat i det här projektet också. Som speciellt här i början när vi precis drog igång. Och där var det ju också mest, tror jag, utav följare som var otroligt intresserade och veta allting. Men det är fortfarande så att de hittar platser vi filmar på eller den typen. Och det är fascinerande hur mycket tid som går ner i att göra det. Och jag vet inte riktigt hur det går till faktiskt. Även om jag är rätt internetbaserad själv så vet jag inte hur man gör. Street view. Ja, verkligen. Ja, men Street view, ja. Men för en gräsplätt så känner Ja, jag tänker Har du varit med om det, José, att du har haft liksom publik eller någon entusiast som har liksom snokat efter dig på... Ja, jo, men inte alls mycket. Jag menar, jag kan bara tänka mig hur många som snokar reda på olika artisters hem och liksom. Men så att i Göteborg så är det liksom, det har hänt någon gång om året att någon ringer på. Mer än så är det inte liksom. Ringer på hemma hos dig? Ja. Vad brukar de säga då? Det var någon gång någon ringde från en efterfest och är det du som är han? Ja. Typ så liksom. Kan du sjunga Crosses? Ja, men typ så. Ja. Men det är ganska harmlöst. Jag kan tänka mig att vissa andra artister har det. Det är på en nivå där man måste vara mer hemlig för att liksom, få vara med sin familj i lugn och ro. På I.Am's kommande album Blue så handlar det väldigt mycket om havet. Vi ska titta på en av de videor som har gjorts med anledning av skivan. Här är Fountain. Havet, tema för din nya skiva, men också en metafor för den digitala världen, har jag förstått. Jo, det är det. Vi har alltid varit naturnära och jobbar mycket med naturen, i naturen. Naturnördar kan man väl säga. Men det är en metafor för den arenan vi spelar på, så att säga. Och hur otroligt annorlunda det är för oss som är uppvuxna i den fysiska världen och är vana vid att kunna äga saker eller att ha saker, och hur det inte är möjligt i den digitala världen. Så det är dels en resa för mig ut på väldigt okända vatten med att regissera och att ständigt ta nya vägar med projektet, och vi vet aldrig var vi ska någonstans när vi börjar. Eftersom vi också gör allting i realtid så vet vi inte var det slutar när vi börjar. Men det reflekterar också just att inte kunna greppa, hålla tag om någonting eller äga saker liksom, i den digitala världen. Om vi går in på detaljerna, för det vill jag göra nu. Din nya skiva, Blue, skrivs titeln ut i versaler, alltså stora bokstäver. Annars har det bara varit gemenor i alla titlar, i namnet I.Am också. Varför är det så? Ja, det är en tydligare skiva. Det är faktiskt, vi har gjort album som Bounty då, som har låtar som är 8-10 minuter långa och där man inte liksom överhuvudtaget anpassar sig till ett format. Och med Kin så var det lite mer av som var andra skivan?
Ja, som är andra skivan, precis. Där vi istället jobbade kring att anpassa oss i ett fyrkantigt konsumtionsformat. Och nu så handlar det mer om att göra en skiva som är direkt och kan uppfattas. Vilket har varit en stor utmaning för mig och för Claes. Att dels våga ta den vägen. För att det är ganska lätt att jobba i det abstrakta och vi har väldigt mycket flummigheter för oss och vi mår väldigt bra i det. Men det är svårt att våga liksom vara direkt med det här för att det är så himla... Det har varit väldigt luddigt. Vad det är ett band eller ett projekt eller en artist eller... Det är det fortfarande. Men Blue är definitivt ett statement för oss. Måste bara berätta, vad är det för sorts flummigheter ni har för er? Jag vet inte. Vi spenderar väldigt mycket tid i den här världen. Jag tror att det är nog det. Att vi andas och lever i det här. Så att det är väl det som gör att man kan ta sig ganska djupt i de tankar till vad man vill skapa och hur det ska låta. Och jag tror inte jag kan vara tydligare än så. Med. Det är inte rökelse och batik t-shirt. Inte ligga på golvet i studion, man lyssnar på svinhög dubstep. Någon form av digital version av det låter rimligt. Ja. Eller så är det här som är det flummiga, det formella samtalet. Ja, just det. Ja, Det tror jag. Vad heter det? Vi fortsätter på detaljspåret. Vi har fått in massor med frågor till dig, PCL. Signaturen Slappy Cider har en fråga. Det finns en stor tonvikt på former i allt det du gör. Särskilt på kuber. Vad betyder kuben? Det representerar produkten själv. Och hur vi försökte hålla oss inom någon form av ramar för att kunna släppa vår första fysiska produkt. Men varför tror du att när du pratar om att så här, det här är någon slags ätbar inramning för en produkt. Varför är det just en kub för? Varför är det inte en cylinder, en cirkel? Det är någonting du kan ställa i din bokhylla. Boll. Det är någonting som du kan placera i din Som står kvar. Jag rullar inte iväg. Rullar inte iväg, nej. En besökarfråga till. Signaturen Educational. Det är egentligen 4 frågor. Vi kan ju gå igenom dem snabbt. Vad gillar du att äta? Vad gillar du att dricka? Har du några fobier? Och sista, tror du på evolution? Jag tror på evolution, ja. Vad jag gillar att dricka? Vatten? Vad jag gillar att äta? Det varierar väldigt mycket. Är det relevant? Jag kan säga jag tycker om grönsaker. Och vad var den första frågan? Ja, det var ju äta, dricka och fobier. Fobier? Ja. Ja, jag är inte så bra med mycket folk. Det är nog ingen fobi så att jag klarar av att gå ut på torget. Men jag drar mig för mycket folksamlingar. Och det är något som har blivit lite värre med åren faktiskt. Det går bra från scenen tycker jag ändå. Det finns en viss distans. Och jag undrar om det här projektet kanske inte har varit så hälsosamt på det sättet att sekludera sig så mycket. Men jag tror att det är mer sociala sammanhang tror jag. Just det här med evolution är något som är återkommande. Det är flera som undrar över det. Varför är folk så upptagna? Signaturen William Gabriel eller Ytnob har skrivit om evolution också. Varför vill de veta vad du tycker om det? Jag tror jag har ställt frågan själv en gång till dem i ett samtal med en följare. Men det är väl också på grund av att det är en konstant evolution från början av projektet till nu. Att det liksom är någonting som aldrig stannar av. Utan det utvecklas konstant. Det är min gissning. Finns det... Jag tänker på det du säger att det här är någonting du beskriver utvecklingen av AM som någonting som händer här och nu och som man inte riktigt kan greppa. Känns det liksom svårhanterligt ibland så att man liksom känner att jag orkar inte med det här. Det blir för mycket.
Ja, i möte med den traditionella musikbranschen kan jag känna det. För det är ju svårt, som sagt, om man inte är så öppen för nya saker eller öppen för att liksom lära känna någonting, så är det såklart så att man bemöts med fördomar eller åtminstone en motsträvighet att veta. Och det kan jag tycka är jobbigt. Ja, det kan bli stunder när man känner att det vore enklare att förklara saker på att man själv var bättre på det bara överlag. Tack Jonna, I am. Konserter blir det till våren. Både i Sverige och ute i världen. Ja. Och alla ni andra som skrev frågor, eller inte kanske alla, men väldigt många fler besvarar vi på svt.se/PSL. Jag ska ställa dem till Jonna nu efter att programmet är klart. Tack så jättemycket José González. Tack. Tack till Hassan Ramik. Har du så trevligt i Japan, dit du ska nu? Det tänker jag verkligen ha. Och tack också där ute till Nadja, Kumba och Fiona som också var med lite tidigare i programmet. För det här var det sista programmet i höst med Studio PSL. Inte riktigt det sista, för det kommer 2 stycken specialprogram lite senare. Håll utkik efter dem. Vi ses då. Hej då. Fisk. Ja.